När tredje ljuset brinner, vi julklappar syr. Mamma bakar kakor och har ett fasligt bestyr. Hej och välkommen tillbaka till mig i min kanal. Jag heter Sofie för er som är nya här. Och stort tack för att ni har hittat hit och vill se mina videos. Jag måste säga att jag tycker att det är jättekul att se kanalen växa. Om ni undrar varför ljuset är lite konstigt idag så är det för att jag har en lampa som inte riktigt vill samarbeta just nu. Idag ska jag precis som förra veckan ge 2 julklappstips och testa en glögg. Dagens glögg är blossa lingon. Och jag hoppas att den smakar bättre än förra veckans. Har ni inte sett när jag smakar hjortron och choklad så kika in på den videon. Den luktar glögg, men det är någon mer lukt som jag inte riktigt tycker om faktiskt. Så det kan hända att jag dissar den här också. Jag provar den först kall och sen värmer jag den. Den smakar mer lingondricka än julmust. Den smakar mer lingondricka än glögg faktiskt. Vi får se om jag tycker bättre om den varm. Så, nu är den varm. Jag vet inte. Ja. Jag låter den stå och svalna en stund. Så börjar jag med första julklappstipset. Första julklappstipset är en bok som Ivana har skrivit, en tjejkompis till mig, som jag lärde känna. Vi gick på Skriv 2016 ihop. Jag personligen tycker att det är riktigt häftigt att se någon lyckas. Liten gnutta avundsjuk på att hon lyckas med samma drömmar som jag har, men också så otroligt tacksam för att hon har kunnat ta det steget. För på så sätt visar hon ju även andra att det är möjligt att få sin bok publicerad och kunna hålla den i handen. Den här boken handlar om 18-åriga Sandra som vill göra misstag med flit. Den börjar på Arlanda då hon tar farväl av sin pojkvän för hon ska åka på en resa till New York. Och redan på Arlanda så har hon bestämt sig för att hon ska göra ett misstag. Så att hon har någonting att skriva om senare. Så det börjar ju hända grejer redan på planet med personen som sitter bredvid. Sandra är en ganska osäker tjej som försöker göra allt för att vara smal. Hon tränar, hon äter ingenting. Samtidigt som hon försöker jonglera med att få ett fast jobb. Hon ser inte den fina personen som hon faktiskt är, utan hon ser bara det dåliga. Jag tycker att det här är en väldigt viktig bok att läsa för att kunna sätta sig in i andras problem. Det är en riktigt bra historia och jag hoppas verkligen att Ivana fortsätter skriva så att jag kan se hennes utveckling. För det är nog det jag tycker är mest spännande med nya författare och se hur de utvecklas. Men jag ger den här 2 av 5. Jag ska se om det... Jag har svårt att bestämma mig. Den är lite besk på grund av lingonsmaken. Men den smakar absolut inte glögg. Den ger absolut ingen julkänsla alls. Men det har snöat ute i natt. Så just nu, håll tummarna för att snön ligger kvar. Ivana, alltså jag vågar inte uttala ditt efternamn för jag är rädd för att säga fel. Men Ivana... Nej. Ja,
Nästa julklappstips är att ta det som en man. Utav Hampus. Jag måste säga att jag blev riktigt imponerad av den här boken. Jag kan inte relatera så mycket till den här boken som jag faktiskt trodde. För när jag växte upp fick jag ofta höra att jag var en pojkflicka. Och nu får jag oftast höra att jag är mannen i förhållandet. Men jag tycker verkligen om den här boken för att Hampus är så ärlig. Han berättar historier om sig själv. Och de låter verkligen ärliga. Jag skulle rekommendera alla att läsa de här. Just för att se världen från någon annans ögon. Den här handlar ju om Hampus syn på manlighet. Att han inte riktigt passar in i normen man. Men vad är egentligen en man? Och vad är manligt? Och hur ska en man vara? Det är precis så som jag tänker när jag tänker att jag inte är en kvinna. För att jag bryr mig inte om handväskor. Jag bryr mig ännu mindre om skor. Jag sminkar mig ibland när jag känner fört. Men jag trivs även utan smink. Ja, och sådana saker som vi har rutat in oss i. Så de här två böckerna är lite för att tänka efter och bryta normen. Så jag rekommenderar dem båda två. Men den här får 3 av 5. Den var riktigt lättläst. Jag gjorde inte övningarna i boken. För jag kände att de relaterar inte riktigt till mig. Men jag kommer definitivt hålla fast i den här och ge den till mina småbröder när de blir lite äldre. För jag tror verkligen att de kommer få nytta av att läsa den här framöver. Nu är min äldsta lillebrorsa 10 och min yngsta lillebrorsa 9. Och i den här boken står det även om sex. Så stora syster känner att hon kan vänta några år. Så för min tredje adventstips så har ni de här två böckerna. För att skapa lite känslor och nya tankesätt. Men hur är det med er? Har ni lyckats få någon julkänsla än? Har ni köpt in alla julklappar? Jag har inte köpt in alla julklappar än. I alla fall inte när jag spelar in den här videon. Så jag har en hel del kvar att göra den sista veckan. När ni ser den här videon så kanske det kommit upp lite mer julpynt. Men just nu är det inte så mycket julpynt i vår lägenhet. Vi har en del på balkongen men inte mycket mer än så. Känner ni er stressade eller lugna? Jag själv är ganska lugn. Jag vet inte, jag har alltid en tradition att slå in julklappar på julafton för att jag skjuter upp och gör det. I år ska jag göra Janssons frestelse till på lördagen. För jag ska träffa min mamma på lördag. Och så ska jag åka till min pappa på julafton. Så ska vi åka till Antons familj dagen efter julafton. Men det känns inte som julen. Lämna gärna en kommentar. Tryck på gilla-knappen. Prenumerera och glöm inte trycka på den lilla ringklockan. Så syns vi i nästa video. Tack för att ni tittade. Hejdå!